övergår då till civilutskottets betänkande nummer 4, revision av det enhetliga elektroniska rapporteringsformatet. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1, regeringens lagförslag. Här har endast yrkats bifall till utskottets förslag till beslut. Bifalls detta? Svaret är ja. Punkt 2, framtida åtgärder med anledning av det nya revisionskravet. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 1 av Mikael Eskilandersson med flera Sverigedemokraterna. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1. Jag finner att kammaren bifallit utskottet, men Angelica Bengtsson, Sverigedemokraterna, begär omröstning, fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till civilutskottets förslag i betänkande 4.2. Röstar nej för bifall till reservation 1 av Mikael Eskilandersson med flera. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Omröstningen avslutad. Svaret är ja. Omröstningen har utfallit med 46 ja-röster, 10 nej-röster. Kammaren således bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 3. Riksdagens tillkännagivande om personligt betalningsansvar i aktiebolag. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 2 av Larry Söder med flera. Moderaterna, Sverigedemokraterna och Kristdemokraterna. Bifalls utskottet, bifalls reservation 2. Jag finner att kammaren bifallit utskottet. Men David Josefsson, Moderaterna, begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 3. Röstar nej för bifall till reservation 2 av Larry Söder med flera. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservation 2. Omröstningen avslutad. Svaret är ja. Omröstning har utfallit med 32 ja-röster, 24 nej-röster. Kammaren har således bifallit utskottets förslag till beslut. Civilutskottets betänkande nummer